Vänta, vi får ta den här. Okej, hallå. Fan, det här kommer inte gå bra. Jag är Alexander och det här är... Sonny. Och vad ska vi spela idag? Slenderman. Vad trevligt. Tycker vi, vi kanske ska starta spelet då. Tycker ni det? Så att, ska vi se då. Fy fan. Okej. Okej, när du började. Och jag ska ta hand om musen och han ska ta hand om keyboardet. Precis. Så. Hoppar över där. Är det så här? Ah, just det. Wow, vilken fint. Han går ju väldigt fort också. Eller hur? Ska jag göra så här? Man ser skuggan så här uppe då. Okej, kolla. Jag vill se vad... Nej, men det är chill. Nu är vi snart framme. Men jag bara ser om så här. Vi hittar första lappen, tror vi. Jag har kört det några gånger också. Okej, jag vet. Skriter runt. Men du ska gå runt. Jag går runt. Och med... Suck. Men! Ja. Du går... Det är ingen lapp här. Ja. Hör du vad jag hör? Ja. Men varför inte? Okej, vi går åt andra hållet. Men det här är ju stora trädet som det ska vara. Ja, eller hur? Konstigt. Ja, vi fortsätter. Ja, det gör vi. Wow, träd. Alltså, vi kommer skita på oss. Ja. Alltså, nu är det inte läskigt. Nej. Nej. Åh, vi hittar bilen. Och så kommer det så här. Okej, är du rädd? Jag trycker på framför. Det är ingenting där. Nej, fy fan Sonny, du får göra den där också. Jag pallar inte. Åh, yeah. Tyst, jag måste höra. Bara vinner. Det är bara vinner. Jag tror jag tanks lite. Men det är ingen lapp någonstans. Gå framåt här. Där! Can't run. Oh, här, nu får du ta över. Nej. Keyboardet. Jag tänker inte. Bokstavligen. Jag vill inte. Sänk volym. Vi kommer ändå skita på oss, men... Var är han? Jag vet inte, jag såg någonting. Ah, jag fick något i ögat. Jag vågar typ inte. Oh shit, vad är det blev. Kör något. Okej, gå. Gå åt ett håll i mörker. Släck lampan. Så... Alltså, ni vet inte hur läskigt det här är. Nej, det är den blå bilen. Är det en note på motorhuven? Ja. Det här kommer inte gå bra. Snälla. Vart är bilen? Där blir den. F***
läskigt. Jag såg något. Nej. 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 Du vågar inte tända lampan. Nej. Jag vet att den kommer till. Nej, den! Fråga överreagera. Jag springer så fort det går. Åh, stängsel. Vänta, jag såg någon. Jag också. Jag gick till motan. Ja, eller hur? Han typ tepa. Nu blir Minecraft så kom. Oh my god. Om vi stannar nu, han är säkert bakom oss. Vänta. Det är jag. För jag håller ju springknappen. Tänd lampan. Ingen aning. Jag tror det är... Blåa bilen. Igen? Jag har ju bara sprungit i mörker. Just. Jag vet inte vart jag ska för jag vågar inte kolla på. Nej, inte jag heller. Han kommer komma... Vänta. Jag vågar inte. Okej. Oh shit. Okej. Det gick inte som planerat. För honom, men inte för dig heller, för du slutade ju spela. Ja. Okej. Ja, vi ses nästa video. Oh, my God.